Det är bra. Bra snack. Och Gud gör allting maximalt. Ja, Gud är maximalt kan man säga. Det är den yttersta kärleken. Jesus försöker förklara det för lärjungarna. Att den som ger sitt liv, det är den största kärleken man kan ge. Och därför gör Gud det. Han ger sitt liv. Och man kan tro att han har förändrats efter korset, men så är det inte heller. Alltså Gud har inte förändrats efter korset. Det är inte så att han har blivit klädd annorlunda under Gud som... Utan Bibeln uppenbarar det här att faktiskt, skriver Petrus första titulet, att lammet är slaktat före världens begynnelse. Uppenbarelseboken också säger samma sak. Talar om lammet som är slaktat innan världens grundläggning. Uppenbarelseboken 13, 1 Petrus 1 och 20. Läser själv. Och det här teologerna skriver väldigt mycket om det här. Man kan läsa sig trött och ont i ögonen. Det finns väldigt mycket teorier och filosofier om vad som exakt händer på korset och hur Gud led och vad. Jag har ju läst lite sånt också och kanske är dumt att ta med det här, men en kille, en teolog, bra teolog som heter Moltmann, Jürgen, han menar att vi måste se det i ett trinitariskt perspektiv. Han skriver att fadern låter sonen offra sig genom anden. Då. Det här utlägger han ganska invecklat. Men han skriver så här om fadern och sonen. I sonens övergivenhet överger fadern också sig själv. I sonens utgivande ger också fadern sig själv. Fadern lider sonens död i kärlekens oändliga smärta. Alltså sonens faderslöshet motsvarar då faders sonlöshet. Och det är en oerhörd smärta hos Gud. Vi får liksom ana. Men om ni har sett filmen Passion of the Christ. Det var det länge sedan jag såg den. Men jag tror att när Jesus har dött på korset så visst kommer en tår från himlen. Ja, jag tycker det är starkt. Faren gråter ut en tår. Och när den tar i backen så händer det grejer. Det som sker är att vägen är öppen till Gud hos oss. Det är korset som har öppnat. Det är dörren i det nya livet. Kristus. Ja, man kan tala mycket om korset och hur det visar vem Gud är, hur glad Gud är. Vi behöver fundera på det och meditera på det. Och vad är det för Gud som gör detta för våran skull? Så det är första delen. Den andra delen är det här lite jobbigt budskap då för vårt land speciellt. Det är fortsättningen. Vilket handlar om att vi ska ta på oss vårt kors. Det handlar om Guds vilja som Jesus har uppenbarat. Han säger på många olika starka sätt, försöker du uttrycka det här. Han säger, om någon vill följa mig. Så måste han förneka sig själv. Han måste ta sitt kors och följa mig. Det är från Matteus 16 det där. Och i samma evangelium så säger han något i stil med att om du inte gör det, om du inte tar ditt kors och följer mig, då är du inte värdig. Och han använder ännu starkare ord i andra evangelium. Det är hårt i en tid som denna som vi lever i. Denna narcissistiska värld. Självhävdelse. Primär självupptagenhet och självförverkligande. Det är Guds önskan för våra liv och syfte med att Gud gjorde detta på korset var att han vill att vi ska, han kallar oss till att vi också ska lägga ner vårt jag och följa Jesus. Att dö, det är kristendomens budskap. Och om någon vill följa, om det är valfritt förstås. Men frågan är vad som gör att man kan kallas kristen. Det finns många som skriver om det här också som jag gillar. Jag kanske har citerat någon gång Dietrich Bonhoeffer till exempel. Han är jätteradikal. Han var avrättad av Hitler och
1945. Så. Och han skriver att lärjungaskap har inte funnits då som krav i kyrkorna på länge. För att kalla sig kristen. Någon myntar uttrycket easy believism. Alltså. En inställning där det är lätt att bli frälst, det är bara att tro och så stannar det där. Jag vet inte hur man säger det på tyska. Men jag tror Dallas Willard är också en, har jag läst mycket. Han har också en term för det här. Han säger vampyrkristna. Det kan låta häftigt, men innebörden är ganska tragisk. Då har man inställningen ungefär, ja, jag behöver ju ditt blod. Jag behöver lite av ditt blod, Jesus. Men jag tror inte jag behöver det där med din karaktär och att bli din elev eller lärjunge. Ursäkta, men nu måste jag fortsätta med mitt liv. Vi ses i himlen. Ganska tragiskt. Inget som stämmer överens med Jesu budskap och vad innebär att följa honom. A.V. Tozer, som jag läst en hel bok här i. Tozer, han kallar det för notable heresy. Det är riktigt hur man översätter notable, men heresi förstod jag. Jag tänkte jag kanske skulle läsa, så att du skulle citera. Jag ska läsa vad han skriver om det här. Ganska intressant. Får du försöka översätta, Karin? Så gott du kan. Han skriver så här i alla fall. I varje kristens hjärta finns det ett kors och en tron. Och den kristne sitter på tronen ända tills han placerar sig själv på korset. Vägrar han att gå till korset förblir han sittande på tronen. Kanske är detta grunden till världsligheten och bristen på andlighet bland dagens evangelikala kristna. Vi vill gärna vara frälsta på villkor att Jesus tar hand om allt det som handlar om döden. Inget kors för oss. Inget nedstigande från tronen. Ingen död. Och vi förblir kungar i den lilla kungariket själen. Och bär vår pråliga krona med kejsare stolthet. Därmed dömer vi oss själva till att leva i andlig skugga och svaghet och fruktlöshet. Precis det sista. Det är som att leva i andlig svaghet och fruktlöshet. Vi kan ställa oss frågan varför vi ser en sån kraftlös kristenhet i då. Om det har något samband med att ta sitt kors på oss. Det kanske inte är så lätt i Sverige, där vi lever. Vi lever mitt i världen, där världens budskap är självhändelse och vårat jag är det viktiga. Men det är tvärtom budskap som Jesus kommer. Det måste krossas, det måste dödas. Korset på. Och vi måste betona mer lärjungaskapet och medlemskapet till exempel i kyrkan. Hur tillämpar man det här praktiskt då? Kan man ju fundera på. Paulus skulle nog kanske ha sagt bär varandras bördor. Eller det har han ju sagt. Jag låter brevet 6.